Hej allihopa! Woho! Jag bara skojar. Oj. Det var bara något som hände i arenan. Det var vad man säger nu. Jag bara skojar. Okej. I dagens video så ska vi faktiskt kolla in på den nya uppdateringen! Nya uppdateringen i Brokaven! Och jag spelade faktiskt Brokaven i förra videon för en vecka sedan. Det var faktiskt ganska länge sedan. Ja. Och det första vi ska börja med är Bam. Nej, inte hus. Vi ska gå på bilar. Det finns en ny bil. Fattar vad coolt, hörni. Och det är den här husbilen. Alltså, fatta. Ser ni inte vad coolt det är? Alltså, titta. Nej, jag bara ska. Titta. Alltså. Och i den här husbilen kan man ju såklart färga om. Men jag vill faktiskt inte göra det. Vi ska faktiskt kolla på. Ja. Lite, en hemlighet som är här, bara en liksom nu. Vi ska egentligen visa nya uppdateringar, men vi kan bara kolla nu. Vi ska bara så här. Bam, bam, bam. Så där, jämställe. Fast då syns man på översidan nu. Okej, då ska vi se här. Inte där, utan. Så, nej. Jo, nej men alltså. Aha, nu. Nu så tänker jag att vi kör till lilla campingen. Jag tror faktiskt att campingen är här. Eller? Jag tror faktiskt inte den är här, förlåt. Jag bara skojar. Den är egentligen här borta. Hoppas jag, jag tror att den är här borta. Jag tror att det är. Ja, jag tror det. Ja, bra. Jag hörde inte det där. Nej, bra. Vi måste svänga. Vad dålig den här är på att svänga. Det är det. Jättemän, vad gör du här lilla bil? Stoppa inte mig. Jag försöker bara köra. Bra. Nu har han i alla fall lärt sig. Så ja. Varför kunde man köra i stolpen? Ja, det vill jag göra. Nu så kör vi till riktiga campingen. Där på riktigt alltså campingen är. Aj. Det är liksom, ibland så tycker man det är lite svårt att hitta den här kameran. Alltså, snälla, vilken jobbig skylt alltså. Det är inte så ofta man går ut på stan och tycker en skylt är jobbig. Men när man kör bil, då kanske man tycker att skyltar är jobbiga ibland. Eftersom de är vägen när man ska köra. Har jag också varit med om det? Det är i alla fall jag med om. Nu alltså. Men kan den svänga mycket bättre? Ja, vi skulle kolla in på den här campingen. Och campingen är här. Ja, här är den. Men varför måste du stå där? Jag vet att du kan stå där. Nu kommer jag köra på dem som är här. Ursäkta er. Ni kan inte bara ta min plats som jag har bokat. Ej, lägg av. Här parkerar jag min bil. Okej, går det bra? Det blir mycket bra. Ja. Om ni kollar på, jag kommer ställa min bil här. Okej, fattar ni det?
Oj, jag kommer alltså sätta ut mitt tält. Det finns faktiskt ett tält. Och jag ska sätta ut ett tält här. Okej? Här. Oh, det där har inte jag sett. Den här. Det är trofén. Ser du lilla trofén där borta? Ser du lilla trofén? Ja, jag tror faktiskt att ni ser den. Men, ja. Vi tar ett tält som jag... där. Så ska jag bara ta en liten annan sak. Sådär, man gör så här. Det första man ska börja med. Såklart. Nu vill inte jag ha lila. Jag vill ha blått. Oj, ramlar ner igen. Konstigt. Okej, inte rött. Hallå. Blått, precis, det var exakt det jag ville ha. Nu så tar man sängen. Så där ja. Fast jag vill ha blå säng för det passar in. Jag vill ha en säng som är blå. Inte grå. Hatter in, vad är det? Men jag vill ha en säng. Säng som är blå. Eller så alltså så där. Ja. Ja, det var det. Då försvann den blå sängen. Ja, vi får sova i sån här säng. Man kan alltså sova och de har gjort en ny animation här. Coolt. Jag gillar det här spelet, alltså det är riktigt nice. Okej. Det är en ny animation om ni ser det. Jag ska bara... Så där ser den ut. Ser ni? Jag vet inte om ni ser den. Ja, det är väl det som finns. Jag kan visa er i husbilen då. Om det är bara liksom är så som händer. Eller ja. Här är en stol. Här är en fåtöljstol. Och här kör man. Här sitter man bara. Och nu så ska vi dansa. Woho! Nej, okej. Här är faktiskt en dusch som inte funkar. Jag har testat den flera gånger. En toalett som man, och en säng som man absolut inte har så många. Jag är säker på att ni inte har en säng i ett hus eller något annat. Och här har jag också gjort en ny animation. Man sover liksom. Varför som, vänta, sover man på en annan här? På den här sidan? Då är det andra handen som är på där. Okej. Men jag vill inte ligga. Alltså, vad är för fel? Här är alltså soffa. Ja, här är soffa. Roligt. Vad brukar ni göra idag då? Eller ibland? Varför håller han alltid på knä? Varför kan jag inte bara... Han håller ju på knä när han sover. Men håller... Jag vill bara säga tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Så hoppas jag att du har prenumererat om du inte har gjort det. För det är ganska svårt att prenumerera om man liksom inte har gjort det. Eller om man har gjort det liksom. Och sen likea om du tyckte den här videon var liksom perfekt. Eller bra, men jag förlåt. Och glöm inte att prenumerera, likea och... Så ses vi imorgon, hejdå! Nu ska jag parkera husbilen mycket bättre.